Nej, men hejsan. Då ska man ge sig av ännu en gång. Mot Hofors den här gången. För ovanlighetens skull så åker jag inte till Sandviken. Nej, jag åker till Hofors. Jag ska träffa frun Maria och handla lite. På Spar i Hofors. Så då tar man linje 41 åt andra hållet idag mot Hofors centrum där hon är och jobbar. Trevligt väder i Storvik denna onsdag förmiddag. Klockan ungefär 9:15 kanske. 11:00 så här på onsdagen. Ja, vad händer annars då? Jo, jag spelar det här igen. Någonstans i Stockholmstrakten och ska sätta mig och repa lite på eftermiddagen på mitt sätt. Jag brukar liksom inte sjunga låtarna när jag repar utan jag lyssnar på dem. Mustang Sally med gamla Commitments från filmen. Den ska jag ta och repa igenom under eftermiddagen för den vill de att vi ska sjunga hela här på partaj på lördag kväll, och det gör vi så gärna. Några minuter kvar till den där bussen går mot Hofors. Jag står här borta. Och här borta, här går det inte att sitta och vänta på bussen, utan här kan man bara stå på den här sidan av vägen. Så det är lite bättre att vänta på bussen mot Sandviken. Den verkar vara sen, den, för det står folk där och väntar. Det är ungefär 10 minuter sedan bussen skulle ha gått. Men så kan det ju bli ibland att bussen blir sen. Det har hänt för mig också. Sol och fint väder fast vi är inne i början av september. Ja, idag tog det tid att vänta på bussen, men den lär väl dyka upp här borta snart. Under tiden får man stå här i solskenet och bara vänta då. Nej. Sådär ja. Om man ombord på bussen och Hofors så är det väldigt lite folk på bussen idag. 2 pers tror jag. Såg det ut som en av dem. Idag var det väldigt varmt på bussen. Ungefär som hemma. Hemma har vi väl runt 30 grader inomhus. Men det är ganska skönt, okej. Okay. Vi ska ju försöka dra ner till Thailand där, och där är det också ungefär samma temperatur, runt 30 plus. Ja, om det blir att åka buss när man är i Thailand, ja, det vet jag inte, men om det blir bussresor i Thailand, då kan man ju räkna med att det blir helt andra byar än ut genom rutan här. Och apropå den här Thailandsresan så har den blivit väldigt försenad. Vi skulle ju ha åkt nu i november om ungefär 2 månader, men av olika anledningar så gick inte det. Vi får skjuta fram det till, som det ser ut nu, slutet av mars. Men det är bara lite mer tid att spara pengar och hitta på roliga saker att göra helt enkelt. Som jag sa i en tidigare film, jag får gärna kommentera om ni har några tips på vad man kan göra i Phuket. För där har vi aldrig varit, och nu är det väl 95% säkert att vi kommer att åka ner till Phuket. Hur ska man ta sig dit till exempel? Ska man flyga? Ska man åka buss? Eller ska man åka tåg? Det är väl de 3 alternativen som finns just nu. Direkt flyg till Phuket är det absolut inte. Jag vill flyg till Bangkok och sen från Bangkok ska vi ta oss vidare ner mot Phuket på något sätt. Skriv i kommentarerna om du har några tips. Det känns lite grann som mina filmen Speed. Man sitter på en buss här och filmar. Ni vet den där scenen när de loopar filmen om och om igen, så man ser en massa folk som sitter still på en buss, men egentligen har de evakuerat bussen. Jag tycker Speed är en rätt så bra film. Jag går in på min
topp 10-lista över bästa filmer i alla fall. Då är man framme i Åfors och alldeles strax dags att kliva av bussen. Nu ska jag så bort till Spar och handla lite. Innan jag går dit så ska jag träffa frun Maria. Ja, hon ska också följa med och handla. Så att får vi se. Om en liten stund så dyker hon upp där och kliva av här borta vid Åfors centrum. Där vid Åfors centrum, där kan man ju plocka såna här pokébollar. Och Pokémon, det är ju någonting som jag inte håller på med speciellt ofta, men det händer. Och här vid Åfors centrum, där går det alltså att plocka två olika stopps samtidigt. Ja, samtidigt är det lite svårt. Man får ta en i taget, men det finns två stycken väldigt nära varandra. Såja, man får ta av bussen och ska gå uppåt här mot Åfors centrum. Det blev inget vloggat inne på affären. Nu sitter vi och väntar på att bussen ska gå hem. Åfors centrum.